Varm. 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 Fånga. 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 Hoppas. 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 Ge. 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 Vatten. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Rädsla. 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 Linjal. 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 Mus. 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 Hård. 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 Varm. Varm. Fånga. Fånga. Hoppas. Hoppas. Ge. Ge. Vatten. Vatten. Skaffa sig. Skaffa sig. Rädsla. Rädsla. Linjal. Linjal. Mus. Mus. Hård. Hård. Följ. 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 Blod. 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 Hungrig. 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 Jaga. Jaga. Jaga.
jaga, sväng, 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 dö, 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 dö. Älskling, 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 små, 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 små. Vakt, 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 nacke, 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 nacke. Följ, följ, blod, blod, hungrig, hungrig, jaga, jaga. Sväng, sväng, dö, dö, älskling, älskling, små, små. Vakt, vakt, nacke, nacke, torr, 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 torr. Jobb, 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 svag, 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 svag. Väder, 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 trädgård, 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 trädgård. Knä, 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 hatt, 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 hatt. Kyckling, kyckling,
Kyckling. Kyckling. Moster. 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 Hoppa. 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 Torr. Torr. Jobb. Jobb. Svag. Svag. Väder. Väder. Trädgård. Trädgård. Knä. Knä. Hatt. Hatt. Kyckling. Kyckling. Moster. Moster. Hoppa. Hoppa. Tacka. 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 Väska. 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 Flygplan. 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 Äpple. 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 Mygga. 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 Sova. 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 Fläsk. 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 Samla. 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 Skjorta. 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 Bära. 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 Tacka. Tacka. Väska. Väska. Flygplan.
Flygplan. Äpple. Äpple. Mygga. Mygga. Sova. Sova. Fläsk. Fläsk. Samla. Samla. Skjorta. Skjorta. Bära. Bära. Läsa. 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 Mun. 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 Öga. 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 Blåsa. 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 Mormor. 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 Sjunga. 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 Skära. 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 Golv. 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 Skrivbord. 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 Gul. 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 Läsa. Läsa. Mun. Mun. Öga. Öga. Blåsa. Blåsa. Mormor. Mormor. Sjunga. Sjunga. Skära. Skära. Golv. Golv. Skrivbord. Skrivbord. Gul. Gul.
Tallrik. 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 Leva. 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 Glädje. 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 Grön. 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 Gryta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Runda. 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 Målning. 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 Ledsen. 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 Tallrik. Tallrik. Leva. Leva. Glädje. Glädje. Grön. Grön. Gryta. Gryta. Koka upp. Koka upp. Använda sig av. Använda sig av. Runda. Runda. Målning. Målning. Ledsen. Ledsen. Färg. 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 Kust. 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 Strumpor. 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 Smutsig. Smutsig. Smutsig.
Smutsig. Häst. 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 Söt. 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 Rena. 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 Stol. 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 Lång. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Färg. Färg. Kust. Kust. Strumpor. Strumpor. Smutsig. Smutsig. Häst. Häst. Söt. Söt. Rena. Rena. Stol. Stol. Lång. Lång. Kolla på. Kolla på. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lögn. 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 Kropp. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Vänta. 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 Anteckningsbok. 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 Resten. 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 Mänsklig. Mänsklig.
Mänsklig. Mänsklig. Stor. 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 Lila. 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 Lära sig. Lära sig. Lögn. Lögn. Kropp. Kropp. Tvärs över. Tvärs över. Vänta. Vänta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Resten. Resten. Mänsklig. Mänsklig. Stor. Stor. Lila. Lila. Hjälp. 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 Suddgummi. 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 Cykel. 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 Behöver. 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 Låna. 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 Middag. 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 Göra. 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 Häftigt. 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 Steka. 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 Anlända. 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 Hjälp. Hjälp. Suddgummi. Suddgummi. Cykel.
cykel behöver behöver låna låna middag middag göra göra häftigt häftigt steka steka anlända anlända mage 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 frånvarande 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 sax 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 tillbaka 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 säga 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 brorsan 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 göra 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 sitta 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 ben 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 brun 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 mage mage frånvarande frånvarande sax sax tillbaka tillbaka säga säga brorsan brorsan göra göra sitta sitta ben ben brun brun
Kontanter. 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 Sur. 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 Ris. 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 Svart. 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 Dyr. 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 Katt. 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 Sköldpadda. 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 Gris. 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 Prova. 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 Ursäkt. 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 Kontanter. Kontanter. Sur. Sur. Ris. Ris. Svart. Svart. Dyr. Dyr. Katt. Katt. Sköldpadda. Sköldpadda. Gris. Gris. Prova. Prova. Ursäkt. Ursäkt. Godis. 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 Drake. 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 Växla. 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 Låg. Låg. Låg.
låg studie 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 anka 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 nötkött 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 av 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 dålig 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 prata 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 godis godis drake drake växla växla låg låg studie studie anka anka nötkött nötkött av av dålig dålig prata prata förmögenhet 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 läkare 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 hata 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 dra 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 dotter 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 vita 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 bröd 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 baseball baseball
baseball, baseball, orm, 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 orm. Ton, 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 ton. Förmögenhet, förmögenhet. Läkare, läkare. Hata, hata, dra, dra, dotter, dotter, vita, vita. Bröd, bröd, baseball, baseball, orm, orm, ton, ton. Enorm, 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 enorm. Dal, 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 dal. Flytta, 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 flytta. Nej, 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 nej. Promenad, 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 promenad. Passera, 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 passera. Innan, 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 innan. Fattig, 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 fattig. Bra, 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 bra. Familj, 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 familj. Enorm, enorm, dal, dal, flytta,
flytta ny promenad passera innan fattig bra familj fylla volleyboll gaffel fisk avsluta fängelse äta bok lyssna ha fylla volleyboll gaffel fisk avsluta fängelse äta bok Lyssna. Ha.
Fråga. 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 Spela. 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 Bra. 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 Hög. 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 Ut. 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 Leende. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Sälja. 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 Springa. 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 Gråta. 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 Fråga. Fråga. Spela. Spela. Bra. Bra. Hög. Hög. Ut. Ut. Leende. Leende. Stanna kvar. Stanna kvar. Sälja. Sälja. Springa. Springa. Gråta. Gråta. Klassrum. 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 Skriva. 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 Gå. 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 Förlåt. Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Mycket. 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 Förstå. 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 Ön. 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 Skede. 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 Plocka. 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 Ansikte. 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 Klassrum. Klassrum. Skriva. Skriva. Gå. Gå. Förlåt. Förlåt. Mycket. Mycket. Förstå. Förstå. Ön. Ön. Skede. Skede. Plocka. Plocka. Ansikte. Ansikte. Mor. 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 Fotboll. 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 Socker. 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 Falla. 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 Hud. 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 B. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Studerande. Studerande.
Studerande. Studerande. Beröm. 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 Botten. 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 Mor. Mor. Fotboll. Fotboll. Socker. Socker. Falla. Falla. Hud. Hud. B. B. Gifta sig. Gifta sig. Studerande. Studerande. Beröm. Beröm. Botten. Botten. Penna. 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 Sluta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tryck. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Rösta. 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 Kör. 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 Nu. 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 Djur. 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 Penna. Penna. Sluta. Sluta. Tycka om.
Tycka om. Ha kvar. Ha kvar. Tryck. Tryck. Ha på sig. Ha på sig. Rösta. Rösta. Kör. Kör. Nu. Nu. Djur. Djur. Närvarande. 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 Klocka. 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 Tå. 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 Vän. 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 Håll. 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 Kärlek. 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 Höger. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Gå. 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 Döda. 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 Närvarande. Närvarande. Klocka. Klocka. Tå. Tå. Vän. Vän. Håll. Håll. Kärlek. Kärlek. Höger. Höger. Njut av. Njut av. Gå. Gå. Döda. Döda.
Tjock. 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 Blå. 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 Besök. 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 Kall. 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 Får. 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 Flyga. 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 Ägg. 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 Tidigt. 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 Kontrollera. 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 Kort. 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 Tjock. Tjock. Blå. Blå. Besök. Besök. Kall. Kall. Får. Får. Flyga. Flyga. Ägg. Ägg. Tidigt. Tidigt. Kontrollera. Kontrollera. Kort. Kort. Tala. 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 Elefant. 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 Hacka. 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 Ung. Ung. Ung.
ung minne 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 bild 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 ring upp ring upp ring upp ring upp kniv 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 smörgås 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 tunn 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 tala tala elefant elefant hacka hacka ung ung minne minne bild bild ring upp. Ring upp. Kniv. Kniv. Smörgås. Smörgås. Tunn. Tunn. Ljuv. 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 Stövlar. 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 Fjäril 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 ful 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 myra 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 simma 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 stå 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 muskel muskel
Muskel. Muskel. Hitta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ljuv. Ljuv. Stövlar. Stövlar. Fjäril. Fjäril. Ful. Ful. Myra. Myra. Simma. Simma. Stå. Stå. Muskel. Muskel. Hitta. Hitta. Ha sönder. Ha sönder. Billig. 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 Kök. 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 Sylt. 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 Fabrik. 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 Ensam. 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 Fröken. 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 Steg. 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 Blåsigt. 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 Både. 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 Bakom. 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 Billig. Billig. Kök. Kök. Sylt.
Sylt. Fabrik. Fabrik. Ensam. Ensam. Fröken. Fröken. Steg. Steg. Blåsigt. Blåsigt. Både. Både. Bakom. Bakom. Delfin. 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 Galen. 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 Lärare. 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 Post. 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 Kvinna. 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 Meddelande. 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 Igen. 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 Måltid. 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 Dryck. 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 Delfin. Delfin. Galen. Galen. Kock. Kock. Lärare. Lärare. Post. Post. Kvinna. Kvinna. Meddelande. Meddelande. Igen. Igen. Måltid. Måltid. Dryck. Dryck.
Examen. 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 Fot. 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 Färsk. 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 Kanin. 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 Runt. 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 Stolthet. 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 Levande. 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 Brandman. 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 Borsta. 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 Lim. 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 Examen. Examen. Fot. Fot. Färsk. Färsk. Kanin. Kanin. Runt. Runt. Stolthet. Stolthet. Levande. Levande. Brandman. Brandman. Borsta. Borsta. Lim. Lim. Vegetabiliska. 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 Armbåge. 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 Frukost. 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 Stark. Stark. Stark.
stark, svår, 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 långsam, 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 komma, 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 hemlighet, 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 punkt, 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 räv, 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 vegetabiliska, vegetabiliska, armbåge, armbåge, frukost, frukost, stark, stark, svår, svår, långsam, långsam, komma, komma, hemlighet, hemlighet, punkt, punkt, räv, räv, arm, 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 farfar, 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 tror, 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 törstig, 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 skog, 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 känna till, känna till, känna till, känna till, efter, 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 byxor, byxor,
Byxor. Byxor. Oroa. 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 På. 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 Arm. Arm. Farfar. Farfar. Tror. Tror. Törstig. Törstig. Skog. Skog. Känna till. Känna till. Efter. Efter. Byxor. Byxor. Oroa. Oroa. På. På. Lära. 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 Resa. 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 Tvätta. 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 Arg. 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 Snabb. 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 Måla. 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 Kläder. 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 Rök. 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 Potatis. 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 Get. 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 Lära. Lära. Resa. Resa. Tvätta.
Tvätta. Arg. Arg. Snabb. Snabb. Måla. Måla. Kläder. Kläder. Rök. Rök. Potatis. Potatis. Get. Get. Bakåt. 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 Ner. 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 Grå. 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 Schema. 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 Våt. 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 Öra. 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 Tärningar. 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 Tandläkare. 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 Vilja. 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 Sjuk. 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 Bakåt. Bakåt. Ner. Ner. Grå. Grå. Schema. Schema. Våt. Våt. Öra. Öra. Tärningar. Tärningar. Tandläkare. Tandläkare. Vilja. Vilja. Sjuk. Sjuk.
polis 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 äta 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 chef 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 seger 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 snabbt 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 groda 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 näsa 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 björn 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 baka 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 betala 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 polis polis äta äta chef chef seger seger snabbt snabbt groda groda näsa näsa björn björn baka baka betala betala blomma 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 hjälte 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 axel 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 lejon lejon lejon
Lejon. Läsa. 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 Gammal. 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 Växa. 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 Bomba. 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 Jacka. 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 Slips. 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 Blomma. Blomma. Hjälte. Hjälte. Axel. Axel. Lejon. Lejon. Läsa. Läsa. Gammal. Gammal. Växa. Växa. Bomba. Bomba. Jacka. Jacka. Slips. Slips. Köpa. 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 Bröst. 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 Lektion. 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 Tillsammans. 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 Ringa. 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 Tand. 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 Mjölk. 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 Dansa. Dansa.
Dansa. Dansa. Klar. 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 Mat. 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 Köpa. Köpa. Bröst. Bröst. Lektion. Lektion. Tillsammans. Tillsammans. Ringa. Ringa. Tand. Tand. Mjölk. Mjölk. Dansa. Dansa. Klar. Klar. Mat. Mat. Dörr. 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 Tå. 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 Hund. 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 Skal. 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 Kjol. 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 Par. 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 Se. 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 Dröm. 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 Inbjudan. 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 Mynt. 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 Dörr. Dörr. Tå. Tå. Hund.
Hund. Skal. Skal. Kjol. Kjol. Par. Par. Se. Se. Dröm. Dröm. Inbjudan. Inbjudan. Mynt. Mynt. Tumme. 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 Peppar. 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 Mot. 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 Skratt. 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 Barberar. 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 Så. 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 Sjuksköterska. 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 Lätt. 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 Bära. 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 Räkna. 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 Tumme. Tumme. Peppar. Peppar. Mot. Mot. Skratt. Skratt. Barberar. Barberar. Så. Så. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Lätt. Lätt. Bära. Bära. Räkna. Räkna.
Skrika. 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 Skicka. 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 Hål. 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 Gym. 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 Farbror. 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 Vild. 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 Modig. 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 Bro. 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 Sätta. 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 Bota. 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 Skrika. Skrika. Skicka. Skicka. Hål. Hål. Gym. Gym. Farbror. Farbror. Vild. Vild. Modig. Modig. Bro. Bro. Sätta. Sätta. Bota. Bota.